kommer han. Kameraman. Okej. Coming soon. Filmar du? Ja. Ja, men. Det är så jävla drag. Emily kommer från systemet. Ja. Ska ha vinkväll med sin kompis. Här kommer hon. Okej. Wine woman. Är det så när man vet vad man vill ha? När man vet vad man vill ha. En flaska gumtrum. Jaha. Ja. Filmar du nu? Eller när du var där inne. Så blir det lite för Facebooken. Nej. Både före och efter. Jag vill också generation. Alla ska tagga det här, eller hur? Nej. Man ska verkligen. Gifta och syrran. Oj då. Não tem mole pro exército civil nem pra PM. Eu dou maior conselho para os amigos meus. Mas Morro do Dendê também é terra de Deus. Vamos lá! Försök sova. Då hör jag någon sätta på en låt som är bara... Så den börjar då. Jag fick den här låten som vi kör i takt. Och sen är det bara... Men jag ligger där och försöker sova. Och först skulle man stänga av den förbannade låten. Så jag bara... Gå upp. Jag tänkte nu har jag hållit på länge nog. Så gå upp, öppna dörren. Helt tyst. Jag bara, vad fan, jag hörde ju låten. Stäng av fläkten. Så, helt tyst. Jag bara, okej, då har de stängt av. Smäller igen dörren. Smäller på fläkten. Lägger mig. Så bara, det är min tur. Ja, men det är som man kan inte få det i huvudet. Så bara, nej då. Så en kvart senare då när jag... Nu fan får det vara nog. Så, smäller av den, fläkten, öppnar den. Lyssnar, ingenting. Jag går ner för trappan. Lyssnar i grannrummet. Ingen jävla parappa. Jag går och lägger mig. Och väcker mig också. Släcker igen. Väcker henne. Har du hört parappa? Hon bara, nej. Jag bara, nej. Lägger mig. Så. Alltså, den går fan inte få i huvudet när du väl har den där. Den jävla låten. Det är ju en hit ju. Det är ju en hit, gött. Ja, men det var en hit som fan inte är den där. Och det ska du ha i din BMW. Ja, jag hatar den nu över allt annat. Så här, försök sova. Då hör jag någon sätta på en låt som är bara...